Välkommen igen, Conny Andersson till YTV. Tack Henning. Vi har sett tidigare för ungefär en halv månad. Ja. Och vi belyste då fallet Amma. Just det. Begrepp pseudonym. Och idag var det en viktig förhandlingsdag i rättegången mot henne. Och hon är åtalad för att ha fört bort sitt barn. Och då trotsat mot socialtjänstens beslut. Det var socialtjänsten i Östermalm i Stockholm som ville ge vårdnaden till pappan. Ja. Och hon blev då förtvivlad därför att hon ansåg att pappan har begått sexuella övergrepp mot pojken. Och idag fick vi då höra hennes version och olika vittnen. Och jag tänkte höra, vad är ditt intryck från den här processdagen? Oj. Det här är ju en ren katastrof som jag har bevittnat idag. Jag har ju tidigare pratat med Anna i telefon när hon var på flykt. Och hon har berättat. Och då insåg jag vilken otrolig katastrof det här är. Hur de enskilda tjänstemännen har gått helt åt fel håll vad det gäller att skydda barnets hälsa. Där det finns tydliga bevis på pojken. Både skador men också vad han har sagt. Och de är tillräckliga för att man har starka misstankar om övergrepp från pappan. Och nu under den här dagen som vi har varit på rättegången så har ju det bara blivit ännu starkare. Det är ju väldigt, väldigt starkt att sitta där inne i domstolen. Och se mamman och lyssna på dessa experter. Två läkare som beskriver skador. Men också med sin uppfattning. På könsorganet. På könsorganet, blåmärken. Men också så förmedlar de autentiskt, de här läkarna, sin upplevelse när de pratar med pojken. Hur han beskriver detalj och hur han också, pojken, rättar. Läkarna när de ställer olika frågor. Så det är väldigt, väldigt trovärdiga uppgifter som kommer fram. Och det här bekräftas ju också av en terapeut. Så det är alltså tre stycken starka vittnen. Och jag förstår inte hur man kan driva ett åtal mot en mamma som använder sin rätt till nöd. Ja, det borde varit pappan som borde ha suttit på den åtalades bänk. Alltså, ja. Jag har ju inte så djupt ut i det här tidigare och var väldigt glad att jag idag fick höra de här läkarna som vittnar och de andra. Ja. Och för mig som jurist är det då väldigt sannolikt att det har varit så. Mm. Och då, även om bara misstanken finns, borde ju socialtjänsten ha sett till att barnet då varken är hos mamma eller pappa utan en tredje person. Yeah. Om de nu tycker att mamman har gjort något fel. Yeah. Man kan inte ge det till pappan. Det går, det är helt vansinnigt. Det är helt totalt vansinnigt. Ansvarslös tjänstefel. De borde också åtalas. Ja, det tycker jag absolut. Och jag pratade en kort stund med åklagaren här också och jag pratade just om tillämpning av lagen. Jag sa att jag som tidigare polis under 20 år fick i min grundutbildning av gamla erfarna poliser lära mig nyckeln i att använda lagen. Det är att det handlar om din bedömning. Det måste alltid handla om din bedömning och din moral. För lagen är moraliserande. För annars ska, om du använder lagen utifrån andra syften så kan man korrumpera lagen mycket, mycket lättare. Och åklagaren här, han förstod inte riktigt det. Han sa att man inte kan blanda in känslor och filosofi. Och då menar jag, det är precis tvärtom. Det är det man måste göra. För får man en bedömning att det är misstanke och brott på övergrepp på pojken, då måste man agera. För annars är det olagligt. Det är tjänstefel, minst bara det. Ja. Och att väcka åtal, det är ett olaga åtal egentligen. Om man ser de här tydliga. Och vi ser också utredningen mot pappan som då har förekommit, det är ju nedlagt av samma åklagare. Så samma åklagare som utreder mot pappan och mot mamman. Och det är ju väldigt olämpligt alltså. Ja. Och vi får ju också höra att pojken är sedan förhörd av polis när pappan är med i förhörssituationen. Och är då pappan misstänkt gärningsman, ja det är väl klart att brottsoffer klart inte kommer säga någonting
om man då dessutom bor hemma hos pappan. Mm. Så det är en katastrof det här. Och många människor som jag pratar runt omkring, de har en tillit. De är uppväxta med ett Sverige där man är övertygad om att det är en högkvalitativ rättssäkerhet här. Det är ärlighet, det finns ingen korruption. Och jag ser hur de våndas. De vågar inte faktiskt se att det är uppenbara fel som pågår här. Utan vi som har varit med om det, vi ser det klart, för vi känner igen det. Jag känner igen korruptionen, jag känner igen tjänstefelerna väldigt, väldigt tydligt här. Mm, ja. Och jag tycker man kan skönja också mer med ett nätverk, men det kan vi kanske ta i slutet. Mm. Dagens rättegång var också intressant, för att jag tyckte att advokaten som skulle företräda barnets intressen. Ja. När jag kom i morse, jag visste inte vilka ansikten som var vem. Jag såg bara, ha, där är åtalare mamman och sen åklagarbänken, men jag visste aldrig sett dem tidigare. Och när hon började fråga då mamman, då trodde jag hon var pappans advokat. Ja. Och senare också, hon för min, för mitt intryck var det inte så lämpliga frågor för barnens intresse. Nej, just det. Så det är också konstigt att driva henne. Mm. Jag tycker det var så intressant när vi hade samtal med henne i pausen. Och du faktiskt ärligt trodde att hon representerade pappan. Och hon blev ju genast i försvar och kände sig påhoppad, som hon sa. Men samtidigt så säger hon att när hon gick på mamman, så sa hon att det ska mamman tåla. Men hon tålde inte det själv. Och hon var väldigt rädd och väldigt så här hård och distanserad, alltså vit i ansiktet, den här kvinnan. Och jag såg ju på henne. Hon har skuld. Och för hon vet att det här är fel. Och det sa jag ju till henne också. Jag sa det, att jag ser på henne att hon har en skuld, en tvivel inom sig, vad hon verkligen följer. Och det är uppenbart. Och lite grann åt det hållet också advokaten som företrädde pappan. Jag frågar ju henne rakt ut. Ja. Vad tycker din klient? Och han är oskyldig, han bestrider allt. Men hon vill ju inte gå in i närmare detaljer. Och jag såg också på kroppsspråket att hon kände sig inte riktigt bra i sin roll. Nej, hon kan inte det. För när man hör de här expertvittnena, trovärdiga, erfarna läkare som berättar så klockrent och med emfas om de här skadorna, om de här möten med pojken, hur han berättar, då kan man inte, om man inte har ett avstängt hjärta, annat än bara skrika nej, vad är det här för någonting? Det här är horribelt. Det här, så här får inte förekomma i vårt svenska rättssamhälle. Nej. Och det kom tydligt fram att det är så många instanser som inte fungerade. Alltså IVO, Inspektionen för vård och omsorg, de hade fått orosanmälan därför att socialtjänsten, eller en anmälan därför att orosanmälningar till olika socialtjänster i Uppsala och i Östermalm i Stockholm, de fungerade inte. Nej. Men IVO gör inte. De gör ingenting. Och det här pågått en lång tid. I flera år har jag pågått. Och då skyddar de ju pedofiler. Ja, det är det de gör. Och det är flera fall. Jag har tagit upp en rubrik i YTV också att de gör det. Och så inte bara det här fallet. Nej. Utan det är ju jättemånga fall där man ser mellan fingrarna när det är misstanke om pedofiler. Ja, och det här är intressant att undersöka. Och jag hoppas att vi kan få mer människor här i Sverige som börjar faktiskt ställa riktiga frågor och undersöka och ifrågasätta och inte vara så naiva eller icke-undersökande, utan ställ de här obekväma frågorna och skapa tryck på de ansvariga. För de som har fått ansvaret, de har ett vapen i sina händer och de krossar liv. Och polisanmälningarna mot pappan, ja, då går polisen och förhör pojken när pappan är med. Ja. Hallå där, det behöver man inte vara utbildad för att förstå att det kan vara lite fel. Ja, det kan vara verkligen fel. Ja, det är så galet, alltså, så man vet inte om man ska skratta eller gråta. Nej, precis. Och det är gång på gång, vi har nog suttit en hel dag här och det ena efter det andra. Och jag uppfattar ju också från åklagarsidan hur de här frågorna ställs, de är så taffliga.
Och de är så styrande. De är inte intresserade av att undersöka verkligen vad som har hänt, utan det är mer som att sätta dit de här vittnena som kommer, som vi ska redogöra egentligen för omöjliga frågor. De säger så här: hur många gånger har ni träffats? Eller hur många samtal har ni ringt? Ja, men vem kan komma ihåg sådana saker? Och det är inte intressant, det är oviktigt. Ja. Och de plockar upp också ärenden som de själva har skrivit. De tog ju upp på, med läkaren här, att han hade skrivit ett, i ett ärende om en helikopterutredning, om att, att man har kommit fram till någon överdrivande bedömning. Och då tog man upp det för att helt kritisera, svartmåla honom, som inte alls har med det här att göra. Och det är väldigt, väldigt olyckligt att vi börjar få en sån tillämpning i svensk domstol idag. Ja. Jag har efterlyst länge den kirurgiska juridiken som handlar på bedömning och att sträva till en rättvisa. Det här, vad vi ser nu, det är fullkontaktsboxning. Och det är bara, man är bara intresserad av att vinna och inte skapa någon hållbart samhälle. Och idag var inte bara mamman åtalad för att hon flydde med barnet undan för det skandalösa beslutet från Sosa att ge barnet till pappan, utan det var också en inte psykiatriker men en psykoanalytiker som har mycket erfarenhet som kommer från Stockholms norra psykiatriska distrikt som var en konsult till henne och god vän. Och han var också åtalad för att ha hjälpt att hon kom runt, men hans hjälp var rätt så blygsam. De visste inte ens vilka planer hon hade och han hade lånat pengar till henne innan. Men det var massor med andra skäl alltså. Men att ge sig på honom där det är massor med våldtäktsfall som inte är utrett och så vidare. Det kastar väldigt dåligt ljus på åklagaren. Det är mycket dåligt ljus. Och när man ser den här genuina gamla psykoterapeuten, pensionerad, med en sån vän och kärleksfull attityd som man har, en stolt yrkesman som engagerar sig. Idag är han pensionär, men han jobbar ändå halvtid som terapeut och engagerar sig rent ideellt i sådana här fall. Och vill man svartmåla honom för hand om känslor som han finner. Det är jättesorgligt att se. Och det man gör det är att man, när han hade då skrivit en orosanmälan igen, och han hade också satt tryck på åklagaren för att det hände ingenting, då hämtar man honom i polisbil. Förstår du? Ett av vittnena, en av dem skriver orosanmälan, jag hämtar honom i polisbil och så delger man honom medhjälp till egenmäktighet med barn. Ja. Det är ju katastrof. Ja, det är ju bara att det är man förstör ett vittne. Ja. Det är helt otroligt. Verkligen. Alltså. Ja, men vi har väl kommit till de viktigaste punkterna. Ja. Vill du avslutningsvis säga någonting till dagen? Ja, jag kan väl säga så här. Min bedömning av det här rättegången, rent intuitivt så har man redan bestämt sig. Den här kvinnan ska krossas. Hon har varit häktad med fullständiga restriktioner. Helt isolerad. Hon har inte fått prata med sin son i 2 månader. Så utifrån det perspektivet, deras intention är att hon kommer krossas. De kommer förstöra henne. Men idag, det jag ser, ska använder man en juridisk riktig bedömning så kommer hon klara sig. Ja. För det finns inte så möjlighet. Vad det går inte att döma henne här. Precis. Tingsrätten har kunnat besluta. Tack så mycket. Tack.